Hej, välkommen tillbaka till lite mer YouTube-skvaller. Jag hoppas att allt är bra med er och att ni likar den här videon. Med mig är allting asbra, men hörni, igår fick FIFA-communityt en rejäl smäll efter att Osardo HD kom ut på sin Instagram och meddelade sina följare att han nu kommer att sluta med YouTube. Som ni säkert har misstänkt har jag på senaste tiden tappat intresset för YouTube. Jag provade att ta ett års break, men varje gång jag kom tillbaka kände jag inte samma intresse som jag gjort tidigare. Därför har jag beslutat mig för att dra mig tillbaka. Jag slutar med YouTube. Jag vill börja med att tacka alla som har hängt med genom åren, följare, tittare, vänner och alla. Det har varit en resa på och utanför internet. När jag började för 7 år sedan gick jag i nian. Nu fyller jag snart 22. Det har hänt mycket. Många bra minnen och roliga upplevelser jag aldrig hade fått uppleva om jag inte hade startat Osardo HD. Allt började med en 15-årig grabb som älskade att spela FIFA, som på något sätt lyckades få över 100 000 prenumeranter några år senare. Overkligt. Tack återigen till alla för allting. Min sista video ute ikväll. Hörrni, det här är en enorm förlust för FIFA-communityt. Jag kan med handen på hjärtat säga att Osardo HD har varit den absolut bästa svensktalande FIFA-kanalen ever, okej? Han hade det lilla extra. All cred till alla andra som gör FIFA-content. Ni är supergrimma på det ni gör, men Osardo HD hade det där lilla extra. Och det tror jag följarna vet om, eftersom att han var den första FIFA-youtubern som passerade 100 000 prenumeranter, om man inte räknar med Frolle då, som tidigare hade väldigt, väldigt mycket prenumeranter på grund av kodtiden, om det var kod han spelade eller något sånt där. Men Osardo HD är den första rena FIFA-kanalen i Sverige som har passerat 100 000 prenumeranter, och jag tror att det säger allt. Han har det där lilla extra, han kanske inte vet om det själv. Jag hoppas verkligen att han kommer tillbaks på YouTube, att han tar någon break och hittar en ny glöd, för att Osardo HD är verkligen en kanal som behövs på YouTube, okej? Okay? Sjukt bra content, sjukt härlig energi, bara skön gubbe rätt igenom. Och jag önskar dig all lycka med vad du nu kommer att ha som nya mål i livet. Och jag hoppas att vi snart ses igen. Hörrni, vi har en hel del svenska YouTube-kreatörer som har blivit hackade på YouTube det här året på grund av att de har fått ett scam-mail där de har laddat ner någonting, tryckt på en länk eller kanske på en pdf-fil. Vi har ju bland annat Tashan, Ludse och Stamsite för att nämna några. Men nu senast i ledet så har alltså Emma och Konrads gemensamma YouTube-kanal blivit hackad. Det var alltså så att Konrad fick ett mail där han misstänkte att det här var en person som skulle vilja hacka hans kanal. Han passade därför på att slänga på kameran och göra en liten dokumentär om det hela. Vi kan ta och rulla på ett litet klipp ifrån det här. Sen dag ett när vi startade det här så har jag hela tiden försökt ligga ett steg före Bert för att förutse vad som kommer hända så att jag kan göra liksom en kontring. Men sen vi skrev på det här kontraktet så vet jag inte vad som ska hända längre. Jag fattar inte vad han har för mål eller vad är nästa steg? Jag fattar inte. Hur ska han få kontroll över vår kanal, eller vad är scammen egentligen? Alltså är det typ några ungdomar som vill att vi ska publicera fake samarbeten, eller vill de faktiskt ha vår kanal? Och vad får de ut av det här? Om de väl får kontroll över vår kanal, vad gör de då? Okej, så dagen efter Konrad har chattat med den här misstänkta hackaren så får han alltså en notis på hans mobiltelefon där han märker att det är någon person från ett annat land som försöker byta lösenord på hans YouTube-kanal. Han rushar därför hem, drar ut alla kablar från hans dator, men hinner inte. Hans kanal har alltså blivit hackad. Och lite längre in i den här videon får vi reda på hur hans kanal blir hackad. Och det här är ganska intressant, och den här videon tycker jag är väldigt bra för förebyggande syfte. För att om alla kreatörer på YouTube ser den här så kanske det faktiskt kan rädda en och annan från att inte bli av med sin YouTube-kanal. Men han pratar alltså med en expert, för han fattar inte själv hur han har blivit hackad. Han har inte laddat ner någonting, han har inte tryckt på någon länk. Men den här experten säger att man kan bli hackad ifall man trycker på en pdf-fil. Konrad kommer då på i den här videon att han har tryckt på en pdf-fil. Och det var så hackarna alltså fick tag i koder och så vidare till hans YouTube-kanal. Han har ju såklart nu fått tillbaks YouTube-kanalen tack vare YouTube. Vi kan ta och rulla ett litet klipp från det också. Rulla klippet. Det har hänt så extremt mycket saker sen sist. Hela kvällen igår så satt jag och fortsatte chatta och mejla med den här snubben på YouTube. Nu är vårt konto helt säkrat. Ludde har även gått igenom min dator så att det inte finns några eventuella trojaner eller liknande
fortfarande virus på datorn som kan göra att de kommer åt vårt konto igen. Kort och gott försökte de göra intrång, eller de kom in, men de hann inte byta vår e-mail. Det var ganska mycket tur, om man får säga det så. Felicia Bergström berättade i sin senaste video att hon nu kommer att göra en överviktsoperation. Hon vill vara tydlig med att hon inte gör detta som ett skönhetsingrepp eller för att hon känner självhat. Hon har valt att lyda läkarnas råd på grund av hälsa. Hon lider just nu av bland annat diabetes som hon eventuellt skulle kunna bli av med tack vare den här operationen. Men hon löper också risk att hamna i rullstol på grund av att hon har en protes i benet som eventuellt skulle kunna gå sönder om hon inte går ner i vikt. Hela livet handlar inte om att ha en viss typ av kropp. Det handlar om hur du mår här inne och här uppe. Det är det viktigaste du har. Resten är bara ett skal som tar dig framåt i livet. Det viktigaste är inte vad som står på en våg eller hur du ser ut. Och där tror jag många nu kan bli så här, men du är ju kroppsaktivist. Du är body positive, hur kan du göra en sån här operation? Och det är det här jag är så jävla rädd för. För jag kommer aldrig förändras i vem jag är och vad jag står för. Jag kommer alltid fightas för alla kroppar som människors lika jävla värde. Felicia Bergström var väldigt ledsen i den här videon för att hon känner att hon sviker sina följare på grund av att hon är en kroppsaktivist som tycker att man ska älska sig själv och sin kropp precis som den är. Jag vill inte att det ska spekuleras. Jag vill inte att folk ska prata om min kropp. Jag vill att folk ska ha respekt. Så är du en person som kommer må dåligt av att se mig. Känns mig slut. Så vill jag säga att jag älskar dig ändå. Och jag vill att du avföljer mig. För jag vill inte vara anledningen till att du mår dåligt. För er som har sett. Så jävla mycket känslor för er också. För alla er som har sett mig som en förebild. Tack. Jag ska göra allt i min makt för att fortsätta vara den personen. Hon är alltså rädd nu för att svika sina följare på grund av att hon gör den här operationen som sen kommer göra så att hon kommer att gå ner i vikt. Jag antar att hon syftar på att hon tror att folk med samma viktproblem som henne ska börja må sämre för att de ser att Felicia går ner i vikt för att de haft Felicia som förebild när det kommer till att man ska få vara accepterad för den man är och hur man ser ut. Jag tycker det är jättetråkigt att Felicia Bergström känner som hon gör. Hon är fortfarande samma person och kommer fortfarande vara samma förebild till hennes följare. Om det är så att ni har missat den här videon, gå gärna in på den videon. Sprid lite kärlek i kommentarerna. För som jag sagt förut, lite kärlek i mörka tider kan faktiskt hjälpa en person att må betydligt mycket bättre. Hörrni, släng på er dramabältena. Vi är framme vid grand finale. Vi ska prata om Critical och om Livros, okej? Okay? Critical var alltså med och startade upp battle-scenen back in the days. Så om du lyssnade på rap back in the days så vet du garanterat vem Critical är, okej? Okay? Och Livros är en vloggare på YouTube som visar upp en fin fasad och ett framgångsrikt liv. Men han är väl mest känd för YouTube-racet som var för ett tag sedan. Nu har i alla fall Critical kommit ut och kritiserat Livros. Han menar på att hur kan Livros vara coach till hur man blir framgångsrik när han själv är på kronofoden? Yikes. Vi kan ta och rulla lite av den här storyn. Rulla klippet. Och enskild firma vet inte fan om det kostar någonting överhuvudtaget. Jag startar sådana väldigt sällan, men inga pengar. Och som ni kan se på de här videoklippen så har alltså Critical skrivit med lite text. Vi kan ta och kolla vad han skrev. Varför ljuger du för? Enskild firma är det enda du har. Du startade den detta året. Och sen lägger alltså Critical upp den här bilden där man ser att Livros har en enskild firma. Hörrni, det är inte slut där. Roligare kommer det att bli. Livros får alltså en fråga från en av sina följare som undrar om det kostar 25 000 kronor att starta ett aktiebolag numera. Han svarar så här. Men du måste sätta in ett aktiekapital, men det är bara en transaktion. Det kan du ta ut igen, eller så sätter du in någonting du redan har. Det kostar 1900 kronor. Är det min fråga där? Är det du som ska fråga? Det kostar inte 50 000, men det är det. Är det du som har fråga? Critical kontrar ju såklart med, åh herregud, inte konstigt att du är hos kronofogden om du använder upp hela aktiekapitalet. Det kommer mer. Om du har ISK så behöver du inte bry dig om det, då sköter du sig själv. Eller kapitalförsäkring. Annars måste du deklarera själv, så jag fick göra det för 3 år sedan. 100 miljoner fick jag deklarera. Wow, 100 mille, killen är framgångsrik as fuck. I alla fall, Livros tröttnade på Critical och kom ut på sin Instagram story och sa så här. Rulla. God morgon.
nu, folk håller på och skickar till mig att han critical håller på och lägger ut grejer om mig. Han har gjort det ett halvår nu. Jag vet inte ens om den här snubben är. Vad fan är problemet? Hur kan man ägna hela sina dagar åt att sitta och försöka pissa på en människa som man inte... Han vet inte vem jag är. Han känner inte mig. Jag vet inte vem han är. Jag känner inte han. Tänk om jag skulle lägga energi på att försöka pissa på en människa jag inte ens vet vem det är. Vilken waste. Det är antagligen ta en del energi liksom. Tänk om man tog den energin och la den på typ en affärsidé eller någonting. Då hade man kunnat tjäna lite pengar. Men det kanske inte han är intresserad av. Critical tröttnade på Livrosen och kom ut med en ganska lång rant story. Han skrev så här: det finns någonting som heter anfall är bästa försvar. När man inte kan svara på kritik så säger man typ vi kan boxas. Det vågar du inte. Ja, vi kan boxas visst, men vi kan göra det sen efter du svarat på grejerna. Varför du är hos Kronofogden när du är så framgångsrik till exempel? Varför tror du att du kan coacha folk i ekonomi när du tjänar 17-18 000 förra året? Varför du bara har en enskild firma i ditt namn och en massa andra saker i någon annans namn? Varför du åkte dit för bidragsbrott när du tjänar miljoner? Wow, okej. Okej, baby. Move on to the next story. Det är lätt då att säga, lägg din tid på en egen affärsidé istället för att skriva om mig. Jag har inte gjort det här för att mäta kuk. Jag är varken affärsman eller här för att coacha folk. Det är du. Du som är det. Ska du ha en debatt så får du väl ha det med en ekonom. Jag kan betala min revisor för att gå igenom dina grejer och debitera dig. Ska vi bestämma tid och plats? Aj, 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 okej, det slutar inte här. Livros kontra tillbaka! Efter detta patetiska försök där din revisor ska försöka sätta mig på plats så önskar jag att du lämnar mig i fred. Om din revisor inte har något att komma med, det vill säga. Om det å andra sidan skulle visa sig att jag är ute och cyklar så lovar jag att jag tar bort alla mina sociala medier för gott deal. Jag tycker du ska ta den dealen, Critical. Jag tycker du ska ta den dealen. Hörrni, det var allt för dagens nyheter. Jag hoppas ni har gillat det. Men innan ni lämnar mig så vill jag bara säga att jag ska försöka få upp lite mer så här podcastmaterial på min YouTube-kanal för att ni verkade tycka om det sist. Så nästa gång kommer vi att diskutera lite grann med Tarzan. Fråga vart han tagit vägen, varför han lämnade YouTube, hur han tycker att klimatet är. Jag menar, han hade ändå en väldigt framgångsrik YouTube-kanal med över 200 000 prenumeranter som han bara kastade bort och inte har laddat upp någonting på ungefär 8 månader. Så att jag tror det kan bli ett väldigt intressant samtal. I alla fall, är du ny till kanalen får du väldigt gärna prenumerera på den. Likea videon om ni tyckte om den, så ses vi i nästa video. Peace.